Är detta det allt, är det allt du har med dig ens? Ja, det är en början. Tre sådana väskor till så har ja, allt. Då har du allt. Och då, vad innebär det? Du har en festkläder måste du ha. Ja. Det är ju rätt mycket galor och sånt, va? Ja, nej, det är det inte. Inte speciellt mycket. Man får ha en uppsättning ungefär i veckan. Ja, baddräkt? Ja. Kamera? Absolut. Hur många filmer? Nej, jag har videokameran. Ah, du har videokameran? Så jag har 3-4 kassetter med mig. Och vem är det du filmar för? Är det mamma och då pappa? Ja, jag filmar dem mest för mig själv. Vi tänkte att vi skulle sätta ihop någon egen video sen. Alla har köpt videokameran nu så vi dokumenterar allting. Och böcker, har du det också här eller? Ja, inte just ursäkta här. Ursäkta om jag rotar lite grann. Ja, ungefär. Jo då, vi har också massor med det. Strumpbyxor där. Ja. Vad är detta i den här då? Det är faktiskt Grammis. Nej. Jo, av en händelse så bara jag kring på en väska. Jag har precis fått den. Oj, titta så fint. Ja. Det är ju bra om du kommer hem till någon och ska äta mat och så kan du ställa mat på. Ja, eller smälta ner den lite. Det görs mycket av... Ja, så detta är vad man behöver då? Ja, Grammisen kommer jag nog inte precis ta med mig utomlands kanske. Du, jag tänkte att du ska få här... Man vill att du ska ha det bra när du är ute och reser här. Så här har vi koltabletter då. Aha! Jag vet inte riktigt hur man öppnar dem. Ja, de ligger där i. De är jättesvarta. Jättesvarta. Om du får dålig mag och så. Och sen så... Där kommer den. Oj, vad svart den var. Ja. Vad bra. Ta inte dem innan du går upp på scen så för då syns det. Alltså kloster får du ha också. Ja, vad fina. Och sen tack så hemskt mycket. Och så nu får du ha solskydd också. Ja, just det. Ja. Det får jag skaffa mig. Ja. Höga faktorer. Varsågod, slår den in. Vad bra, tack så mycket. Ja, hur är det nu i USA då? Jo, det är bra. Det är jättekul. Vad har ni gjort? Ja, framförallt har vi spelat, vi har turnerat, vi har avverkat vår första månad runt landet. Och sen är det jättemycket annat också, prata och göra intervjuer. Jag har er lista här så framöver, och det är imponerande här, det är två lediga dagar har vi alltså under mars. Är det inte mer? Nej, sen ska ni resa här, ni har resedagar och sen är det... Videoinspelning och sen så spelar Roseland Ballroom i New York. Sen för MTV och det är fullt, det är otroligt. Mm. Hur orkar ni detta alltså? Och ni skuttar runt överallt. Det är jättejobbigt, men det är också fantastiskt kul. Så man klarar ju av det, alltså. Men man är rätt sliten alltså. När vi kom hem nu efter den här tidigare månaden så kände man rent fysiskt att man var ganska bränd egentligen. Så. Blir det en lång semester? Jag tror inte jag ska bestämma någonting. Jag tror jag ska resa runt. Jag tror inte jag kommer kunna stanna kvar på ett ställe. Om du ska ha en stund helt och hållet för dig själv, vad gör du då? Det behöver man ju ibland för att ladda batterier och så. Ja. Om jag är hemma så laddar jag jättebra om jag går och kallbadar faktiskt. Kallbadar? Det är det bästa, ja. Så bada isvak? Ja, fast det kan jag ju bara göra i Sverige. Eller framförallt helst i Malmö då. Ses ni som exotiska i länder utanför Sverige? Ja, jag tror det. Det är nog alltså folk, om man ska prata med USA, de har ju inte mycket aning om Sverige egentligen. Det är ofta de säger att the Swiss band, att vi är schweizare, de blandar upp det väldigt ofta. Så jag vet inte om vi upplevs så otroligt exotiska, men vi känner oss väldigt exotiska. Du känner dig väldigt svensk? Jag känner mig, ja verkligen. Jag förstår väldigt väl. Nu vad en svensk folksjäl skulle vara. Jag känner mig väldigt... Vad är det då? Hur känner du det då? Ja, sådär. Nu pratar jag också väldigt mycket om USA för det där vi har varit mest den senaste tiden. Men sådär, man känner sig brutalt ärlig på något vis. Och man känner att man förväntar sig... Att det kan säkert framstå som en naivitet många gånger. Men att man förväntar sig att det folk säger är sant. Mm. Har du lärt dig och vara popstjärna nu? Nej, verkligen inte. Absolut inte. Det är det som är det jobbigaste med det. Att jag kan inte riktigt lära mig det. För att jag kan inte vara på gott humör jämt. Och jag kan inte stå ut med alla situationer och alla människor. Jag tycker fortfarande att det finns skitstövlar och knickedickar. Mm. Och det är väl mycket det som jag tycker är... Det som jag känner att folk förväntar sig att man ska ställa upp på. Vad menar du? Vilka är skitstövlar och knickedickar?
Ja, att man ska ta folk med jämnmod och... Ja, det är lite konstigt att man blir en figur på något vis. Och att man ska visa upp sig så mycket. Ni håller på att bli en stor industri. Det är många människor som lever på det. Ja. Kan inte det kännas som en press? Nej, jo, det kan det göra. Och det har det gjort också jättemycket. Men det är väl just det som vi börjar känna. Vi har ju för länge sedan gått förbi det som vi någonsin skulle ha möjligtvis haft som mål. Vi en gång ville göra en skiva. Och så gjorde vi en skiva, nu har vi gjort tre. Och allting är så overkligt så det är inte klokt. Det händer ju hela tiden saker som är helt ofattbara. Jag skulle komma någonstans. Vad var frågan? Jag kände att jag var på så god väg där. Ja, jag tyckte det lät jättespännande. Ja, vad var jag skulle svara på? Nej, jag vet inte, men jag tycker det händer hela tiden saker som är helt otroliga. Vad är det för saker då? Ja, men utmärkelser för Grammys här och överhuvudtaget saker vi blir inbjudna till att medverka i och kritik för skivan och det är hela tiden människor som... Är det sådär en nypans, gäller detta oss? Eller? Ja, ibland blir det lite så faktiskt att det känns så här, men herregud, det är inte klokt. Jättekonstigt. Jo, jag tror jag skulle säga någonting om det att det känns, om vi blir stressade av att... Mm. Många lever på det. Ja. Men det är väl just det. Nej, jag kom bort med det alltså. Sjukt, jag hade sånt. Så bra svar. Jag hade det på tungan, ja, nästa fråga. Nu är du ju musiker. Kommer du fortsätta med det? För du skulle ju bli arkeolog en gång. Jag kan inte säga att jag vet, det skulle vara kul. Men samtidigt känns det som att jag har absolut ingen lust att fortsätta för att jag kan. Eller för att jag... skulle få ett skivkontrakt utan att blinka eller för att jag har ett namn så absolut inte. Men Men känner du att den här att identiteten som musiker att den har vuxit så att det är du idag? Jag vet, det är ju det också att jag känner så vi känner så otroligt starkt att vi är ett band. Jag känner det skulle nog inte vara helt självklart för mig att göra någonting på egen hand. För jag känner att jag är väldigt mycket Cardigan så. Men dyker upp någonting, någon duktig människa som har lust att arbeta med mig så kan jag väl tänka mig det. Fast det är ingenting jag kommer inte sträva efter för jag känner att jag är rätt sugen på lugn och ro också. Mm. Men nu då när ni åker runt en månad i USA och sen nu snart en månad till i USA i detta stora land där de har långa, långa limousinbilar och så. Mm. Påverkas ni inte av det då? Jag vet inte riktigt hur man skulle påverkas av det egentligen. Kan inte du berätta det för mig? Nej, jag vet inte. Det är klart att man påverkas av allting som händer i ens liv naturligtvis. Och vi är skitmalliga över framgången naturligtvis. Och jag vet inte riktigt. Det är klart att det påverkar en. Men jag kan inte säga att man vänjer sig vid det på något sätt. Och att man, det är inte så att vi känner att det här ska hädanefter vara vårt liv. Och så. Mm. Tänkte på det när du och packar och sådär, när du reser iväg. Är det någonting som du alltid tar med dig? Som liksom om du längtar hem mycket sådär så har du alltid det med dig? Nej, det är inte så mycket med hemlängten. Men jag brukar ha, när jag reser brukar jag ha en amulett. En bild av Sankt Kristoffer på mig. För att jag är lite så resrädd. Jag gillar inte riktigt att åka båt och flyga och åka buss och sådär. Så att det är Sankt Kristoffer är de resandes... Skyddshelgon, just det. Och det har funkat hittills? Ja, det har det. Du har ingen... Så nu kan jag aldrig ta den mer. Du har ingen sån nalle eller någonting som... När du Nej, blivit ensam, jag tror så. Inte det. Jag funderar, nej. Har du någon pojkvän förresten? Nej. Då kanske du behöver en nalle. Ja, då skulle jag kunna pula ner resväskan annars. Nej. Jag tror inte jag har någon sån grej. Bär ni er åt cardigans när ni är ute? Nej, det gör vi inte. Jag tror vi är hopplöst väluppfostrade. Mm-hmm. Det är klart vi bär oss åt. Det är inga svin. Nej. Hur långt går ni? Vad vill du veta? Allt. Nej, men vi festar. Naturligtvis. Det är väldigt roligt att göra. Men vi bär oss inte åt för något sätt. Vi är goda representanter för svenska. Mm. Vet ni om det, att
det är rätt många här hemma som är stolta över det. Jag hoppas att det är så. Jag antar det. Mm. Lycka till. Tack så hemskt. Tack för att du har. Thank you.